Hej! Nu börjar det likna något. Eller vad säger du om den här kombon av SUV och QP. I botten så är det en SUV med fyrstift men med KUP-bilarnas svepande kaross. Det är alltså ingen facelift eller en uppdatering av en tidigare modell, utan en helt ny bil. Och för er som kan Mercedes så ser ni att det är en QP, Den har nämligen bara en enda lamell här på kylargrillen i fronten. Och det är ett typiskt signum.